Idag har vi också en övning med i föredraget som heter vykort, och den är kalasbra när man inte bara vill bli inspirerad utan också få träna på att både ge och ta emot uppskattning. Man får skriva ner sin uppskattning på vykort och sen bjuda på den en och en. Och efteråt man har skrivit 3 eller 4 vykort, och sen har man 3 eller 4 vykort fulla med positiva uppskattande saker. Och bara på den lilla övningen så höjer man ju arbetsglädjen flera nivåer. Jag tror att vi tvekar ibland, att vi har en uppskattning på hjärtat som vi vill gärna ge, men så vet vi inte hur kommer den landa och hur ska vi formulera den. Och det är ett typiskt exempel på där man kan höja arbetsglädjen med väldigt små medel. Hela alltet var oerhört positivt upplagt. Han gjorde det på ett jätteintressant sätt. Och man behöver alltid påminna sig om just det här ge och ta. Att få positiv beröm och absolut att ge positiv beröm. Vi pratade om det i gruppen, att det gör vi för sällan. Nej, men det är att man mycket snabbare ska kunna ge uppskattning. Man behöver inte tänka så mycket vad man säger, utan att man gör det. Det tar jag med mig tillbaka.